Nu ska vi börja titta på begreppet derivata, som jag själv tycker är väldigt fascinerande faktiskt. Vi börjar titta på det genom att kolla på en uppgift. Uppgift A2130. Och i den uppgiften så ska man titta på grafen till y är lika med x2 plus 1. Och två punkter på den grafen, A och B. Där A har koordinaterna 1,2 och B har lite olika lägen på grafen. Och det man ska titta på om man tittar på en förstoringsglas är vad som händer med en sekant genom punkterna A och B när punkten B flyttar sig närmare punkten A. Vad händer då med k-värdet för sekanten? Och i A-uppgiften så ska man låta B befinna sig på x-värdet 2. Och det vi ska göra då, det motsvarar den här linjen då. Det vi ska göra då är att räkna ut k-värdet som vi kan beräkna genom att ta delta y genom delta x. Och delta y får vi genom att ta y-värdet för den andra punkten b. YB minus YA genom XB minus XXA. Och XB är nu 2 och XA är 1 och det är det hela tiden. YB får vi fram genom att ta funktionsvärdet y för 2 och YA får vi genom att ta funktionsvärdet för 1. Och det ska vi dividera med 2 minus 1. Y av 2 blir 2 upphöjt till 2 plus 1 är 5. Y av 1 blir 1 plus 1 är 2. 5 minus 2 genom 2 minus 1 som är 1 ger k-värdet 3. Vi fortsätter med B-uppgiften. Då ska man beräkna k-värdet för den mittersta sekanten här. När x-värdet för B är lika med 1,5. Vi gör på samma sätt som förut. K är lika med delta y genom delta x. Blir y av 1,5 minus y av 1 genom 1,5 minus 1. Vilket blir, om man stoppar in 1,5 här och bara räknar det på miniräknaren, så får man det till 2,5. Och det ser man ju här också om man tittar på figuren, att k-värdet för den linjen, den första linjen, är lite större än k-värdet för den linjen. Den lutar lite mindre. C-uppgiften så ska man låta punkten B flytta ännu närmare så att x-värdet för B är 1,1. Och då får vi k-värdet som y av 1,1 minus y av 1 genom 1,1 minus 1. Och miniräknaren säger att det blir 2,1. Och i D-uppgiften ska man låta x-värdet för B vara 1,01. Så man får på samma sätt, och miniräknaren säger att det blir 2,01. Om man ställer upp en tabell för det här, de olika x-koordinaterna för B och k-värdet, så har vi först x-värde 2, fick vi k-värde 3, 1,5 fick vi k-värde 2,5, 1,1 då fick vi k-värde 2,1 och 1,01 då fick vi k-värde 2,01.
Och E-uppgiften är att man ska studera den här tabellen eller sina svar i uppgift A till D och fundera på hur kan det troligtvis bli om man låter den här punkten B flytta ännu närmare eller hamna ovanpå den andra punkten så att man får en tangent. Vad kan K-värdet för tangenten bli? Och då skulle jag väl gissa på att K-värdet för tangenten blir 2. Och K-värdet för tangenten är precis samma sak som begreppet derivata som vi börjar studera nu. Alltså K-värdet för en tangent i en punkt A, som i det här fallet är 1, är samma sak som derivatan i punkten A. Och det är också precis samma sak som kurvans lutning i punkten A. Och om man vill kan man se det här på ett annat sätt i GeoGebra. Jag har lagt in funktionen 2 punkter och en linje genom de 2 punkterna, en sekant. Och om man låter punkten B flytta sig närmare punkten A så ser man att K-värdet för linjen blir lägre och lägre. För att till slut, när punkten B nästan är på punkten A, bli väldigt nära ett K-värde som skulle vara för en tangent i punkten A.